Lösenord. Skellefteå AIK. Harder Nilsson. Ja, rätt. Välkommen. Tackar. Och så satt man här själv. Så det ser ut som man ska in, men varje gång så bara... Vi målisar, vi har lite speciellt. Vi bara gör så här. Men någonting sånt här. Och så ändå visa att man har den. Ja. Och så gärna snabbt spela ut pucken direkt. Tja, jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 495 matcher i SHL. Och är mest av allt ihågkommen som en av de bästa målskyttarna ligan någonsin skådat. Alla dessa matcher spelade jag för Djurgården. Så jag har inte en aning om hur det ser ut hos andra klubbar. Därför ska jag ge mig ut på en resa. Från Malmö i söder till Luleå i norr. För att ta reda på det. Jag ska bli guidad i omklädningsrum. Utmana stjärnorna på deras specialiteter. Och träffa gamla lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Skellefteå. Här har man haft en del duster med Lee Goren med flera genom åren. Här ska jag testa på en av mina outforskade talanger, nämligen målvaktsspelet. Och vad passar då bättre än att låta målmaskinen Jocke Lindström och den gamla räven Jimmy Eriksson träna avslut på mig. Jag ska också coachas lite av Mantas och gratta Oskar Möller på 30-årsdagen. Men först en sväng i omklädningsrummet. Yes, Skellefteå. När man är grymt, grymt riggad för bortalaget man kom. I alla fall på min tid. Vi går in och kollar hur det ser ut. Här kunde man få lite opium. Om man vill ha det. Jag har fått en nyckel. Så här såg det ut. Fan vilken besvikelse. Så här såg det inte ut. Det var liknande, det var det här rummet. Men då stod det liksom en kyl. För det var så jävla bra det här bortalag. Man fick funktionsdryck, kakor. Och så var det gås och tuggummin av alla lag. Kom en mint och så hade den någon fruktsmak. Som man kunde ta sig när och stoppa i fickan som man hade till resan hem. Och jättemycket häftiga färger på tejpen, knopptejpen. Som också kunde ta hem och lägga under julgran till lungorna. Men här någonstans stod det kylar. Nu har de lagt en jävla onödig tavla där. Tumman la av i tid. Ska se om vi kommer ut i... Sen har jag lite svårt med den här AIK-grejerna, men vilken häftig klocka. Det här var en av enda lagen som jag hade en ramsa mot mig på faktiskt. Inte så rolig, men det var bara Fimpa Fimpen. Fimpa Fimpen, vilket är väldigt tråkigt. Så, men det var roligt. Jag kommer ihåg att jag tyckte att det var lite hemmadomare på det. Men det tyckte jag alltid när vi spelade borta. Den här, helt iskall. Det ser ut som man sitter först att man ska in, men det är egentligen liksom de här som är över. Och så satt man här själv, så det ser ut som man ska in, men varje gång så bara... Det var en snabb bås-tutorial. Sen är det lite kul att Janne Sandström har köpt en reklamskylt där bara för att retas. Här är anledningen till att mina straffar inte funkar. Jag la alltid mellan benen. Konstigt med såna här målisklubbor. Helt omöjligt att hänga. Manta ska ju coacha mig, jag ska ju få vara målis. Okej. Det ska bli kul. Prova. Jag tror att jag är bra. Jag är bra på det mesta. Utom hockey. Men du, vad fan gör du nu för tiden? Sånt här jox. Nej, men jag är halvpanschist. Tjena! Det är bra. Du ska coacha mig sen, du vet vad. Jag hörde det. Det här är Mantas Armalis. Han är precis som jag uppvuxen i Haninge. En klassisk målvaktsort. Den litauiska landslagskeepern kom till Skellefteå inför årets säsong. Alla har varit målis. Alla har varit Pekka Lindmark. Ja, jag blev tvingad till att vara keeper. Jag hade en granne som var 3 år äldre än mig. Han var satt med där hela tiden, så vi två som blir där hela dagarna. Men var du var inte Pekka Lindmark som jag var? Nej, Patrick Roy eller Hasek. Hasek? Har du den udda stilen? Jag tror att det är en sån stil jag kan ha, kan jag tänka mig. Ibland måste man ju vara skön. Liksom. Det funkar ju inte nu för tiden att bara gå ner i ett V när vi ser. Tråkigt. Ja. Tråkigt att bara göra en räddning. Exakt. Det är inte det publiken vill se. Man vill inte bara ha pucken på sig, man vill ta den på ett bra sätt.
Men ärligt, ibland har jag faktiskt undrat på målet så här. Varför han ville väsla och stod och sa. Så det kändes som att han var en jävla planka. Som, han ville typ ha skott på sig så här. Lade tur med flit så han skulle få fler skott. Gör man det ibland. Leta skotten så här. Bygga på statsen. Ja, bygga på statsen. Ja. Bara slänga sig så här. Försöka få bara rädda hela tiden. Straffa, har du någon speciell straff som du vet? Du kommer kunna coacha mig till det. Ja, alltså i Jimpa tror jag har full koll på. Om det om man ska, ja, han ska lägga. Ja, och Jocke. Så. Ja. Ja, det finns några alternativ, men vi ska kika på det. Jag ska känna på det nu på passet, så får vi se. Kan inte du låtsas upp? Vi sätter dit den jävla fimpen och gör den här straffen. Han kommer gå på den, sen så blir det liksom... Ja, nej. Du ska inte snacka så mycket. Har du på målisträningen då, kör? Ja, jag jobbar lite extra här på morgonen. Du behöver så. Det. Du brukar inte sätta dem så. Nej, precis. Kan vi göra allt träning jag får. Jävlar, kaxigt att han kom ut. Alla ställen vi har varit på, det har varit typ juniorerna som kom ut. Ja. Han kommer superstars ut tidigt då. Ja, du ser. Alla kommer ut. Du ser. Fan, bara superstars. Här vet du. Börjar du program om dig? Ja, vi kan ställa en fråga. Gå på det, du ska inte behöva ta det så. Vi ses sen. Tja. Vem är ute först liksom? Jocke, kolla hur han står och nöter. Det är ett riktigt jäkla proffs alltså. Ett av alla ute. Stugnuggade turer. Då håller man länge också. Och då är man bäst i ligan. Den här trämålet har ju nästan 50%. Så att frågan är om den här träbiten är bättre än mig eller sämre. Vi får se. Vi målisar, vi har lite speciellt. Vi bara gör så här. Här har vi han, kungen. Hör du? Det var en av de bästa tränare jag har haft och jävla härlig person. Jag har ett litet citat här från Hardy. Den första leksak jag fick var en kortlek. Den här, förlåt. Det var ingen kul. Jag strykte det. Vi kom in i omklädningsrummet. Vi var match på Hovet efter de period. Så bara, ni åker och gömmer som ubåtar där ute, grabbar. Ingen vill ha pucken. Ja, utom du, Fimpen. Du ligger och flyter som en död planka. Klimpen Häggrot. Det är någonting sånt här jag kommer att försöka köra idag. Rätt. Det sitter inte var jättemycket skydd. Så den här typen av räddning kan inte vara optimal. Eller i och för sig. Där oroar han sig minst. Han har inte ens hjälm. Han skiter nog om han får ett skott på vaden. Tjena grabbar. Det här är Lars, Leif och Harry. De synar laget och sömmarna under både träning och match. Och det var inte direkt igår de såg sin första Skellefteå-match. Hur länge har du följt Skellefteå då? 57. 57? Ja, 1957. Då har du sett min gamla tränare Hardy Nilsson ganska mycket här. Jo. Han var en ful jävel va? Han var ju stenhård. De sa, det var någon som sa att om man fick en tackling i särgen nästan så höften gick av. Då körde han bara på. Mitt första årskort, det var när jag var 7 år. Och det var 1955. Och du har haft det hela vägen? Jajamän, så länge jag har bott här. Fan vad härligt alltså. Det här märket, det är väldigt likt AIK, Solna AIK. Det är också en sol. Ja. Vilka är som var först med märket? Skellefteå. Nej, det är inte ordentligt. Ödmjuk. Jag ska få gå på isen här sen och vara målis. Manta ska hjälpa mig, så jag ska rädda straffar från Jocke Lindström och Jim Eriksson. Ja, det var inte utrustningen som han Klimpen hade i alla fall. Det var inte mycket skydd. Det är ingen hjälm och bara så här små benskydd. Nej, just det. Det var inte ens påtänkt en tid. Han gjorde lumpen samtidigt som mig. I Boden. Aha. Och jag hörde att han spelade hockey där och han var bra. Då sa jag, ska du inte gå över till Skellefteå då? Och tror du inte ett år efter då var han här? Det är kanske du som ska vara sportchef här och gå ut på värvar. Se där, lokalpressen på plats. Det är mycket media nu för tiden alltså. Mer än när man var spelare. Inför utmaningen tänker jag att några extra kilon knappast kan skada. En kall skrove, tack.
Mantas så på mig, sa till mig att fylla på ordentligt med kolhydrater. Det kommer jag göra. Jag tror att det kan vara bra att bygga lite minimått nu inför för att täcka mer i målet också. Så att jag har fått tips om en specialitet, Skellefteå specialitet. Kallskrove. Det ska tydligen vara en pizza med ett skrovmål här i. Så det är hamburgare, pommes frites. Jag hoppas inte det är burkläsk, för då kommer man få ont i tänderna. Men... här är hamburgare som ligger på. Man kan kanske få det mycket. Här kan man få lite burgersugen. Kanske man pommes frites, tar man en pommes frites. Jag vet inte för fan varför man kör alltid samma. Det här är perfekt hockeymat, målvaktsmat. Den här då? Jag kör som Klimpen med öppna vader. Så långt är vi med, tror jag. Jag tänker göra det här varje dag. Borde man liksom efter någon månad borde man säga, fan, kanske vara ute och spela istället. Kanske skit i det. Sist jag stod, då la man sig bara rakt fram så fick farsan knyta på den här. Vänta, man kan ju fan sitta så här. Jag vet inte, men jag tror att jag ser på mig skydden fel. Det här måste ju vara man ska glida på, eller? Det gick mycket bättre än förväntat. Med tre straffar kanske han gör mål på mig, möjligtvis. När han ska skjuta från cirkeln kommer han inte göra mål. Bakom målutmaningen. Om inte det kliar för mycket på halsen så... nu kommer jag... vidare också. Så. Så kommer jag vidare den också. Då kör vi. Det är ett löst hjälm. Det var på tiden. Bättre sent än aldrig. Såna krabbar. Vänta nu. Ja, börjar bra. Så, nu lite problem med grejerna. Så här grabbar, är ni taggade eller? Jag är grymt taggad. Hur är läget? Det är bara fint. Bara fint. Det här är Jimmy Eriksson och Jocke Lindström. Jimmy är kapten och Jocke är assisterande. Tillsammans har de gjort över 1200 matcher för Skellefteå och vunnit två SM-guld tillsammans. Två superkeeprar. Den ena ska ge den andra några knep. Har jag tur får jag också låna hans mask. Det är inga huvudskott och det är för gammalt groll. Vad fick du för mask där? Det är en innebandymask eller? Jag vet inte. De har gett mig. Kolla här, det känns inte så skönt heller. Man går ner här. Jag vet inte om det är mycket som är fel här, Christer. Jag har bästa tre straffar, men jag tänkte att jag tar jag en så vinner jag. Det är inte bästa av tre. Nej, jag vet, men bästa av två. Fast tre straffar då. Sen får ni tre puckar bakom mål, bara gå in och hänga den. Tredje delen av tävlingen är att ni gör en special i powerplay. Du får framför mål. Jag är fan nya specialare nu alltså. Ja, men avslöja ingenting då. Det här kommer gå sent ändå, så det är lugnt. Då har ni gjort massa mål på den. Jag känner att jag har Jimpa på en straff. Han har ju stått där och plogat en kvart nu. Så han kommer ju garanterat inte skjuta. Och sen, du vet hans lilla Foppa som han gjorde förra säsongen. Ja, just det, den där. Ja. Mm, den tror jag han kommer försöka sig på. Jag tror jag ska göra en salo-slider. Så gå liksom, släpp blocksidan lite och sen slidar över. En salo-slide typ? Ja, låtsas följa med han och så kommer du tillbaka. Aj. Vill du låna min mask eller? Ja, är den bättre tror du? den är lite blöt bara. Ja, men det gör ingenting. Det här är ju fan halva. Åh, vilken skillnad. Helt annan målis. Ja, lite blöt var det faktiskt. Är ni rädda när jag kör vid den här? Ska jag hjälpa dig med den där? Nej, jag stoppar bara upp den här. Va? Jag stoppar bara upp den så här. Tommy Söderström, alltid in så här. Kom igen, Jimmy! You know it! Ja,
Wow! Bam! Fan, den... Var det mål? Ja, det är det. Va? Ja, det är det. Fan. Ja, du hade den alltså. Du hade den. Vänta ut dem bara. Ja. Fan, jag trodde jag hade du. Vad mål va? Ja, vi litar på dig Jimpa. Du... Ja, men din var ju straff. Jag latchar ju med han. Ska du ha sista? Ja, vi latchar med två i rad då får se. Okej. Okay. Ah, det är så nära! Yes! Vi har ju synat den där. Salonsliden har gått hem på. Inte illa här. Fick inte ner benskydd riktigt. Nej. Jag hade ju synan helt och hållet. Det är sådär man kollar. Kollar du sådär när du kollar? Va? Eller kollar du så här? Nej, nedanför. Nedanför ribban oftast. Han borde inte kunna hinna dit. Då kan jag bara... Och då... Nej, men jag ser vilka styrkor du har. Du är bra på grillorna. Så de här grabbarna, de är vana vid målaktig som bara droppar. Så ut och jobba här. Riktigt, hålla mig stående. Söderström, alltså Harsik, Söderström. De kommer bli helt borta. Det här är så jävla fina ord inför... Tänk om någon utespelarcoach har sagt att man var bra på grillorna. Du är med? Ja, jag är med. Du är med? Åh, jag touchar den här jävla. Så nära. Skulle du inte stå upp, sa han? Ja, just det. Ja, oh, vilken viktig räddning! Och på vurpa hela. Avgörande! Han har ingen aning vad han skulle göra. Ah! Nu kan du få huvudskott. Det brukar jag få ibland. Det, där. Det här tänker jag att det är största chansen att jag skulle kunna ta något skott nästan. Ja, där. Det borde vara svårt för dig att sätta den från... Jag brukar ju stå där. Det här är ju en tävling som hänger egentligen bara på Jocke, så att... Det är ganska stor. Skymningen är ju A och O i det här. Här ska jag stå, bara Mantas. Här, det är bara stå, alltså. Ja, men... Ta den i bröstet. Inte gå ner så här. Alltså, det beror ju på vad vi har, om det är ett avsnitt Jackass eller om du bara ska rädda puck. Ah. Jag vill göra snygga räddning också. Det är ingen kul att bara göra en räddning. Okej, okay, då gör du ju så här. Jocke han skjuter gärna högt. Och så ner en liten trätschack och sen hämta här. Och sen fortsätter man ju själva tv-räddningen. Helst bakom huvudet och sen komma tillbaka. Och rull. Ja. Och här ska du vet hur du ska gå till. Men någonting sånt här. Och sen ändå visa att man har en. Ja. Och så gärna snabbt du spelar ut pucken direkt. Om man är... Du måste vara jävligt snabb. Ja. Det är bara filma plocken efter. Då håller du koll på mig då. Ja. Oh. Ah, ta tillbaka den här. Samma, här. Åh, du har sträckt upp ljumsken. Det är det här jag ska vara. Jag såg inte ens att pucken kom. Äckligt det alltså. Fan, kan man frivilligt ställa sig i baljan alltså. Det är för rubrikernas skull så fall. Det där kommer att se snygg ut i slow motion, tror jag. Skämtar du? Ja. Den kommer bara vevas. Förlust, men ändå med flaggan i topp, känns som. Ja, absolut. Det var, sen tror jag att det var interference på ena straffen. grymt att ni kunde ställa upp, grabben. Ja, det var kul. Ljug inte så att det var kul. Det var kul. Ja, stråkigt. Mitt självförtroende gick upp här. När de mejlade han och sa att kan du ställa upp på en grej? Det är bara en timme efter träning. Ja, för fan vad kul! Aldrig du sa det. Kontroll på pucken. Kommer ett skott här från Ljusen som nyper till. Steg klara. Retur över Mattisson. Jimmy Eriksson till Jocke Lindström! Och vilken träff han får! Smack rätt in med maskorna bakom Niklas Svedberg. Lindström har sökt sig upp där. Lindström spelar för Eriksson och då är det 2-0. Nu ska vi in i Skellefteås omklädningsrum. Den här mattan som är där tror jag att man får stampa på.
Annars är det jäkligt dum placering det. Eller så vill de ha böter, så jag kommer inte ta några risker. Lösenord. Skellefteå AIK, har du det liksom? Ja, rätt välkommen. Tackar för att man inte går på det här märket heller. Du får hoppa. Ja, jag tänkte alltså, jävla dumt ställe att ha märke på massationen jävla. Det här är Oskar Möller. Han har spelat såväl i NHL, KL som Djurgårdens J20-lag. Men är mest förknippad med Skellefteå, där han vräkt in 246 poäng på 306 matcher. En sniper med stort S. Grattis förresten, för 30 år idag. Ja, tack. Fan, vilken färskring. Har du fått någon present av grabbarna eller? Jag fick blommor faktiskt. Det är oroväckande många kryckor som står i hörnan där på... Det är det... Ja, men det är gamla. Lämmigt. Det är gamla som ska slängas. Jaha, okej. Okay. Eller till motståndarlagen som kommer in. Ja, precis. Här är materialrummet. Det är lite minihäng här. Ja. Eddie och Timpa är kvar här. Sitter man gråter ut lite till materialen bara. De ser vad dumma trävarna. Ja, precis. Från klubben. Ja. Är det här, vad är det här för? Det här är lite gamla lagfoton som man spelar med många olika spelare. Det ser vi ju här framförallt. De brukar ju sätta upp de som försvinner. Ah, sparar man namnskyltarna som sitter i omklädningsrummen. Det är Tavola, han var tränare. Stämmer. Kämpa eller byt! Ja. När Jimpar han sa att de skulle lägga av, var han uppe här och sen åkte tillbaka? Ja, precis, det var väl den här. Ja, den här då. Klimpen, det är han gamla liran ju. Undrar om det är hans riktiga. Ja, men här har du en bra klubba annars. Den här spelar jag inte med, men det var något. Jag fick någon feeling någon gång att jag skulle testa. Jävla vinkel alltså. Man har ju ganska bra puckkontroll på forehand, men backhand-mottagningarna när du spelar med Jocke Lindström, du vet. Ja, det är inte... Han slår ju ligans hårdaste pass, så jag har ju stressfrakturer i båda händerna liksom. Och när man blir 30, då får man ju nyckeln liksom till omklädningsrummet. Så man kan, aha, ju... så man kan gå och göra vad man vill. Ja, precis. Fan, vilken skön jävla lädersoffa också. Ja, den är ny för i år faktiskt. Låg du mycket på bänken eller? Ja, jo, det är i slutet kanske gjorde. Men inte i början. Inte när man var junior det. Men nu har man gjort det. För mycket nya såna här prylar. Då faller det här bort. Ja, men det här är inte lika roligt. De här är knappt... Ja, de är inte ens här nu. Jag brukar ju vara den som... Jag får ju mycket skit för att... Ligger du mycket här? Jocke brukar säga, ja men jag kan jag få en Oskar Möller special på ryggen sen. Det är bra surr också. Ja, det är bra surr. De är alltid liksom på spelarnas sida lite. Ja. Tycker de bara, fan, jag tycker fan du är bäst. Sen när man går ut, då kommer nästa in och bara, fan, jag tycker du är bäst. Ja. Alltid när man fyller år så måste man komma med någonting hembakat. Okej. Okay. Men nu har Jimmy skrivit sitt eget namn här. För han tycker att han är bäst på att baka. Okay. Han är ju bra på att baka. Jaha. Men vi har flera andra i laget som kanske också skulle kunna ta över den där tronen. Jaha, så nu... Gurra Lindvall kom med en grym morotskaka här för några veckor sedan. Ta Jimmy illa upp då när folk som försöker ta tronen? Nej, jag tror att han gillar ju fika så... Ja, här är omklädningsrummet då. Nice, it. Fan snygga små ryggstöd de lagt in oss. Ja, faktiskt. Det hade vi inte för några år sedan utan det var väl en liten upgrade liksom. Grabbarna fick ont i ryggen, fick de lägga dem här. Vad är det här? Det här är så jävla mesigt, Bert. Tror ni var hårda här? Mjuka ryggstöd och grejer. Det har inte tränarrummet va? Nej. Nej, tänkte väl. Matchdag, då drar vi av, så har vi märket. Aha, så man verkligen inte ska gå på det liksom. Ja, precis. Så att det är lite... Du, den där, som har gjort det där, någon spillning där, det måste ha 10 lax i böter alltså. Om du vet vem det var, så kan du nog få en bonus för vem det var. Jaha, om du lyckas outa, det ska lönas att gola. Men jag tror det aldrig har hänt, ingen som vill vara en som skvallrar. Och så här har vi dusch, bastu, bubbelbad, isbad. Här ser ut som en hembränningsmaskin nästan. Man ser sån här och en massa sladdar som går. Fan, vågar man hoppa i det? Ja, men de som har en backknopp, det är ju Bad alltså. Han... Han kan ju inte hålla så här. Han måste ju hålla så. Ja, men så håller man så här. Det är ju så här. Man spelar innebandy när man, ja, var, för li... när man var liten och hade en för lång klubba. Ja, men de här som har typ svart skaft och grönt eller rött blad. Slimeklubben. Och hade i pluggen. Det var helt jävla vingliga. Jag trodde 3-4 istället var regeln, men... Ja, man ummade så här. Hur många har han? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alltså... Ja, den här var lite mjuk. Måste ta en annan. Byte. Jag hoppas att Jocke och Jimmy lyckas göra mål även på andra burväktare än mig. Och att Mantas hinner äta tillräckligt med Karlskrove innan slutspelet drar igång. Det vore också härligt om Harry och company får uppleva ytterligare en vår i segerstecken.
Hipp hipp hurra. Nu drar jag vidare till Göteborg. Nästa anhalt, Frölunda. Tjena prinsen. Gissa vad vi är för program. Programmet måste backa. Hej. Ja, men inte just nu när vi intervjuar knallkork. Hej du! OF Järnkamin 2010-11. Det här kommer vara fint för prins. Kommer smaka lite i käften. Ja, jag är med. Fan, livsfarligt.